Mellan hästar, tre Sahara Peori. Fyra That's So Cool, fem Mr. Hercules. En bit ner i tredje, Clarissa. Diskvalificerad ekipage nummer ett. Order to fly, Joakim Sternsjö. Diskvalificerad ekipage nummer ett. Ur svängen, Chapuis längre ut i banan. That's So Cool, Mr. Hercules, Chapuis. Ja, där i tredje. Strax kommer vi upp till 500 meter. Fem Mr. Hercules tar över 500 kilometer tiden 09,5. Fem Mr. Hercules, sju Chapuis, åtta Osterch där i andra spår. Sex Clarissa, hon är där i tredje. I ledaryggen fyran, That's So Cool. Tredje på innen, tre Sahara Peori. Tredje ytter för nio, Joe Dalton. Med i klungan två, Love You Too. Tio, Brother Bill. Ut på långsidan, nu är det 700 meter till mål. Främst fem Mr. Hercules, sex Clarissa. Fortsatt en bit ut i banan. Vi kommer upp till varvning, kilometertiden 10,8. Ledande fem Mr. Hercules, nu med sex Clarissa på utsidan. Vi har där på innen fyra, That's So Cool, Chapuis i andra och Sterich i tredje. Vi har dem här i mitten av svängen, Håkan Lili Solsons lopp, drygt 300 meter till mål. Kihlström provar att rycka undan tillsammans med fem. Mr. Hercules har lämnat Clarissa en bra bit bakom vid upploppets början. Fem Mr. Hercules långt, långt ner till övriga motståndare. Där Brother Bill spurtar en bit ut i banan. Fortsatt andra Clarissa. Där Mr. Hercules.